Välkomna till Equmeniakyrkan Vasa och dagens tanke. Martin Lindé heter jag. Igår så var det första söndagen i fastan. Fastan är ju en 40 dagars lång beredelse inför påskens händelse. Och att det just är 40 dagar beror på att Jesus frestades i öknen 40 dagar innan han började sin offentliga tjänst. Och jag vill läsa den berättelsen idag från Matteus kapitel 4 och jag börjar på vers 1. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sa till honom, om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade, det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Sedan tog djävulen honom med sig till den heliga staden, och ställde honom högst uppe på tempelmuren och sa, om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus svarade honom, det står också skrivet, du ska inte sätta Herren din Gud på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sa, allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sa Jesus till honom, gå din väg, Satan. Det står ju skrivet, Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara och änglar kom fram och betjänade honom. I veckan så hade vi en träff på vår alfakurs online. Och en fråga kom upp. Hur var det nu med det här trädet i lustgården? Det är kunskapens träd på gott och ont. Vill inte Gud att människan ska ha kunskap? Hur hänger det där ihop egentligen? Det står ju att människan fick äta av alla träd, men just utav kunskapens träd fick hon inte äta, för då skulle hon döden dö. Jag tänker att människan skapades till gemenskap, för gemenskap, tillsammans med Gud. Att gå där genom livet och hålla Gud i handen. Men hon väljer att släppa taget. Hon väljer att själv bli sin egen norm, sin egen kunskap. Att själv avgöra vad som är rätt och fel. Och priset för denna självständighet, det blir ensamhet, övergivenhet. Jesu liv är ett exempel på en människa som håller Gud i handen, alltid, hela tiden. Frestaren kommer och försöker förmå Jesus att släppa greppet om faderns hand. Men Jesus står emot och han släpper inte taget. Han håller fast vid fadern. Det kan tyckas om han i och med detta skulle vara den mest bundne utav alla människor. Utan någon frihet eller någon egen vilja. Men jag tänker att Jesus är den mest fria av alla människor som har vandrat på vår jord. Ingen har varit lika fri som han. Ett exempel på detta
möter vi en kort berättelse strax efter frestelsen som vi läste om nyss. Jag läser från Lukas, 4:e kapitlet och vers 28. Jesus har talat i synagogan i Nasaret. Och han säger saker folket inte vill höra. Då står det från den 28:e versen. Alla i synagogan blev ursinniga när de hörde detta. De sprang upp och drev honom ut ur staden och förde honom fram till branten på det berg som staden låg på för att störta ner honom. Men han gick rakt igenom folkhopen och fortsatte sin väg. Jesus gick rakt igenom folkhopen och fortsatte sin väg. Det är frihet. Frihet att gå den väg Gud kallar människan att gå. Jesus är den mest fria av alla. Kanske tack vare att han håller fast vid Guds faders hand. Genom allt, i allt, ända fram till korset på Golgata. Amen.